Läget? Helt okej. Lite nervös, allt. Varför? Det roliga är att det är bara 9 minuter. Va? Men alltså, de 9 minuterna kommer kännas så jävla långa. Alltså. Det kommer vara slow motion när man sitter där framme. En riktig betabil bakom mig som släpper in båda två. Betabil? Jordtagen? Offensvensventil? Det är väl en röd huset där? Det är det kanske. Det är en jäkla massa antenner. Fan, han är parkeringen dock. Vi svänger vänster innan va? Är det så? Det är väl det innan. Ingen. Ja, vi chansar. Nice, ingen beta Robin. Nice. Endast besökande till fyra sidor. Mm. Tja! Tja! Läget? Det är bra. Hur är du själv? Det är bara bra. Fan vad kul. Boys. Boom. Hur kom du hit? Jag åkte med Robin och Tim. Ja, ah, nice. Fick Robin komma in? Nej, han fick inte det. Nej. Han blev fast i receptionen. Ja. Bett Anduko. Han såg riktigt ledsen ut när vi lämnade honom. Fast jag förvarnade honom igår. Ja. Det är bara riktigt mycket VIP som får gå in. Det var då att börja med det. Robin. I en hammare. Han står där ute. Kom in. De bara, ska vi inte prata om Robin? Och det är en otroligt dålig strategi för mig att försöka liksom, alltså, titta på alla arenor som är fyllda av folk som älskar det. För då blåser jag upp det jag gör. Och det är inte så ödmjukt. Nej. Utan det man ska göra, det är ju snarare att prata ner sport till samma nivå. För då hamnar ju de i ett läge att de måste prata upp det. Men jag säger det, jag bara, alltså... Alltså fotboll, det är ju väldigt liksom, kul. Och, i sig, ja. Alltså man kan ju liksom reducera det till att det är vuxna män som springer och sparkar på en boll. Men det finns ju fortfarande många människor som njuter av det i en stor community. Alla har jättekul. Liksom. Mm. Men det är ändå en vuxen led. Tja! God morgon. Boom. Björn, Tim. Jajamän. Någon av er. Mikrofondags, tänkte jag. Man kommer upp. Man spelar en jävla massa. Okej, okay, ja. Kom, nu ska ni få med. För det ska lira. Kanon. Man kan... Det går mycket bättre för honom än vad de visar. Ni får gå ner, kom. Försiktigt med sladden. Vad ska jag få? Annars står ni bint. Jag måste få bort det. Kontakta Folkhälsomyndigheten för att diskutera saker. Ja, men det är ju ett utmaning. Jag jobbar ju så kort så ser jag för att jag liksom... Men om man jämför med fotboll då och hur det har varit om man ser till det svenska herrlandslaget i alla fall? Jag är då sniper. Jag sniper folk. Är det alltså att skjuta dem eller? Det är med sniper rifle, liksom en alltså, pickwick idag. Jaha, så ni du, förstår du, vilken du, nivå jag är på. Du går och gömmer dig någonstans och ligger och klipper dem från distans. Inte alltid, det är lite mitt emellan liksom. Ibland så går jag aggressivt och ibland så spelar jag väldigt defensivt så det beror på. Ja, de har ju sitten svar, men också en rolig information här. En bok om en av... Jag gillar ju swag. Robin är bara sur för att han inte kom in. Nej, men alltså... Det var ju inte så dåligt. Nej, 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 tack. Ja, de har varit TV4 också. Han har checkat i livet. Klipp Anton på ögonstället. Han har gemt sig, jag tror jag klarar det. Lite LAN-känsla nu, eller? Ja, jag sa det. Går runt och... Good old times. Bär på prylar. Ska vi till biocken? Jajamän. Det här var ju tider. Jag har fått riktigt nostalgikänsla. Såg du boysen på tv idag, eller? prioriterade sömnen, alltså. Det är samma flaska som han har haft nu i 4 månader. Jag köper ju nya flaskor. Ja, ja, ja. Sen har du fått han har varit utanför dörren på TV4 och fått hybben direkt. Alltså. Han var faktiskt i receptionen, alltså. Han blev inte insläppt där dock. Men... Och i receptionen till och med, alltså, Robin. Det ska du ha. Det var stilagro mot honom. Vadå, mild för mig? Det var väl mot alla. Ja, det var vi går in, du vet, samma. Ja, kan jag hjälpa er? Bara, när vi väntar på ett kollegor. Ja, vad heter de då? Vad heter de då? Så, de bara, Björn. Ja, då kan du vänta jävligt länge, för de är redan inne.
Fast det var, han sa exakt det, men han sa att kunde vänta jävligt länge. De är redan inne. Du vet vad han sa, typ 5 sekunder break. Så 30 minst samtidigt. Ja, där har vi dem. Sätt piff på maten. Var det bra att snacka annars då liksom? Ja, det var jättekul. Det blev inget så cringe moment som jag trodde, men det är kul. Kul. De heller. De ställer någon fråga. De, ja, någon. Är det en sport? Det var en kompetent öl. Var en kompetent öl. Kompetenta? Ja. Om CS. Nej, det var de fan inte. Alltså de, såhär, så de vill liksom de krydda det. De bara, ja, vi bara såhär, det är bara europeiska lagen i turneringen som förklarar det för att det laggar för mycket om man spelar mot Nordamerika. Mm. De bara, som jag kan se att det är EM. Jag bara, ja visst. Jag bara orkar liksom inte bara, det låter coolare. We have one at one. Yay! That's what's up. 4 plats idag, men idag är ju våran... Eller här är eran dag. Det är bara, idag ska vi bara gibba CS, vad kul. Det kommer inte vara, jag kommer inte skriva ner resultat, vi ska inte testa något tekniskt, utan det här är bara en chill dag. Precis som vi gjorde under Cologne, när vi var här, om du minns det. Ja, vad ska vi göra då? Smaka den sen. Ja. Jag smashar den. Vänta, vi håller inte. Tack. Jag står för den här. 2800 kronor. Ja, det är ju för det. Jag ser så jävla kvinnen. Jag vet inte vad som hände. Top secret. Nej, precis. Det innehållet får ni inte se. Så, jag kan öppna det här, men då får du sitta och edita med massa grejer här. Så att det är massa, jag vet inte. Hampus är propaganda bra, skulle du säga.